Så där, då tar vi alla ett djupt, härligt andetag in. Varsågod och andas in. Och andas ut. Känner dig välkommen hit ikväll. Och välkommen att komma upp och sitta i lätt meditationsställning. Resan går ju vidare. Yoga, balans och sångmeditation. Vi kommer att göra tredje och sista omgången av det här stretch in the morning passet och meditationen Sarasana. Det har vi framför oss denna afton. Så vi gör oss redo direkt. Vi kommer och sätter oss. Klara för att tona in med ryggen rak och nacken sträckt. Avslappnade i våra axlar, för vi upp handflatorna och gnuggar dem mot varandra. För ihop handflatorna, för tummarna in mot bröstbenet. Slut där och så våra ögon. Hittar så vårt fokus i tredje ögat, mitt mellan ögonbrynen. Strävar efter att behålla fokuset där. Genom hela passet, genom vilan, genom transaktionerna. En av anledningarna till att vi repeterar och gör samma yogapass flera gånger, att vi känner liksom igen de olika övningarna och kan då över en kanske längre tid mer ostört sträva efter att hålla vårt fokus. Du välkomnar de långa djupa andetagen som kommer till dig in och ut genom näsan. Du känner att ansiktet är avslappnat. Käkarna, vidare ner dina axlar är avspända. Bröstkorgen, dina skuldror. Du känner tydligt den här sträckningen i ryggraden. Nästan som att ryggen liksom vill sträva uppåt. Och då hakan lätt sjunker in så du får maximal flöde och cirkulation längs ryggraden. Känner också att du är avslappnad i bålen, i magen. Och där finns plats. Där finns gott om plats. För magen att falla framåt när du andas in. Och sjunga tillbaka in i kroppen när du andas ut. Du behöver inte ha bråttom i din andning. Vad som än vi haft med oss fram till idag, fram till den här stunden. Tillåt dig själv att bara stanna upp. Bli medveten om din egen andning. Bli medveten om din egen kropp där du är just nu i denna stund. Dagen kanske jagar oss, liksom morgondagens planer. Men du kan nu med hjälp av din egen andning, med hjälp av den här ställningen, centrera dig själv, balansera dig själv. Och härifrån så är vi nu redo att kliva in i kvällens yogapass. Par gemensamma andetag när vi tonar in. Varsågod, vi andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Och vi andas in för att börja kvällens resa. Om andetaget, bara sitter,
Fångar stillheten andetaget bär med sig. Vibrationerna som ekar i varenda cellmolekyl i din kropp. Andas ut. Kom loss med händerna. Låt händerna segla ner på knäna. Låt tummen möta pekfinger i gönmundran med övriga tre fingrarna aktivt sträckta. Fokuset i tredje ögat. Tänk satt när du andas in. Andra andas ut. Magen faller framåt på inandning. Sjunker tillbaka in i din kropp på utandning. Tag in. Andas ut. Kommer in i den första övningen. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Sittandes lätt meditationsställning. Viker vi in fingrarna på mjukdelen. Lyfter upp armarna. Raka och sträckta armbågar. Vinklar sedan. Så att tummen nu pekar rakt upp mot taket. Och handen liksom framåt. För armarna lite grann bakåt. Så vi öppnar upp i bröstkorgen. Fokus i tredje ögat. Hoppa över eldandning vid menstruation, graviditet. Och gör det långa och djupa andetag annars nu i eldandningen och varsågod och börja. De här korta snabba andetagen ungefär som en trött hund som flåsar fast gör det genom näsan. Sträva efter att göra det med lätthet så att du inte har anspänning i ansiktsmusklerna. Att du inte skrynklar ihop pannan utan är slät och avslappnad. Tjugo sekunder till, håll ut. Hälla på. Vi avslutar gemensamt. Andas nu in ett djupt andetag. Lyft upp, se om du kan krocka tummarna utan att titta på det så tummarna går ihop. Och landan, sträck fingrarna upp mot taket, sträck fingrarna upp mot taket. Andas nu ut, låt armarna falla ner i fågelvingar. Raka och sträckta hela vägen ner med fingerspetsen i madrassen. Ta ett nytt andetag in. Och landan inne, gör rotlåset, knip anusmuskeln, lyft upp urinvägstrakten, dra in naveln och slussa livskraften upp, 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 knip och håll. Knipa håll. Andas ut. Slappna av. Rulla loss, skaka loss. Vi vilar kort. Sittandes i lätt meditationsställning. Tumme upp, pekfinger i gön mudra. Långa djupa andetag. Insatt ett namn. Fokus i tredje ögat. Och du andas in ett djupt andetag. Andas ut.
Och vi går vidare. Vi ska göra ryggflex. Vi gör den varianten när vi tar tag med bägge händerna. Främre ankeln. Välj om du sitta kvar på kudden eller hoppa ner. Väl där vi vill vara. Tar vi tag med främre ankeln. Andas in, flexa fram. Andas ut, flexa bak. Ansiktet vänt framåt. Fokus i tredje ögat. Och flexa på. In fram, satt ut bak, na. Andningen är där, rörelsen är där. Vävs ihop till en helhet. Känna dina axlar ungefär ovanför höfterna hela tiden. Så att du inte viker dig fram och bak utan flexar. Som jobbar fram bröstkorgen. Så det blir bröstkorgen som kommer först fram. Och sen liksom krummar med ryggen bak. Så ska det sjunka ihop som ringar i Notre Dame eller något. Fortsätter vi några gånger till. Vi avslutar gemensamt, andas in i mitten. Räta rygg och nacke, håll andan inne, gör rotlåset, knip anusmuskeln, lyft upp rivningstrakten, dra in naveln. Andas ut. Och vi kommer loss. Och vila om du vill vila i lätt meditationsställning eller om du vill sträcka ut. Och vila på rygg i dödsstilla position. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Fokus i tredje ögat. Känn tydligt hur magen jäser upp mot taket för dig som ligger. Faller framåt för du som sitter. Hur den sen finner sin väg tillbaks in. Bröstkorgen får vila. Hela kroppen får vila. Och så tar vi då ett djupt andetag in igen. Och andas ut. Så vi kommer upp till
till sittande lätt meditationsställning. Fortsätter med vårt ryggflexande. Denna gången varianten när vi sätter händerna runt knäna, låser armbågarna. Och därifrån flexa fram andas in, flexa bak andas ut. Och varsågod och börja. In framsa, ut bakna. Vi låter armarnas ställning begränsa rörelsen och den landar där den landar för dig. Och din strävan är att du söker kontakt med ryggraden. Försök att avslappna dig i axlarna så att du inte höjer axlarna när du flexar, utan bara finns där. Fortsätter vi en liten stund till. Och vi rundar av gemensamt. Andas in, stannar upp med ryggen rak, nacken sträckt. Rulla på med ett djupt andetag, fånga det andetaget, gör samtidigt rotlåset. Slussar återigen livskraften och energin upp genom tre kontraktionerna. Och livskraften och sprider sig upp. Och vi andas ut, slappnar av. Och rullar loss, skakar loss. Och vi vilar en kort stund sittande inför nästa övning. Sträcka ut, skaka loss sina ben om du behöver göra det. Kom sedan tillbaks och vi landar i lätt meditationsställning. Tänk satt när vi andas in, magen faller fram. Nam när vi andas ut och magen sjunker in. Du andas in igen. Och andas ut. Fortsätter en variant på ryggflex till. Vi utgår från sittande. Vi lägger fingrarna på axlarna. Fingrarna fram, tummarna bak, armbågen ut åt sidan. Håller armarna där. Och tar kontakt med ryggraden och flexar igen. Andas in, fram. Tänk satt, andas ut bak, tänk namn. Ja, vi är igång.
kan också lägga uppmärksamheten på att försöka få kontakt med ryggraden. Det är lätt att vi vill liksom flaxa med våra korta armar. Sen att armarna är helt i samma position. Och det är ryggraden du söker kontakt med allt efter bästa förmåga. Flexa fram, andas in. Flexa bak, andas ut. Nästan som att du hade ett kvastskaft som satt fast på dina armar. Där har du positionen på armarna. Och du gör så gott du kan och vi fortsätter en halv minut till. Rundar av gemensamt, andas in i mitten, räta rygg och nacke. Håll andan, krydda med rotlåset. Andas ut. Kom ur, rulla loss, skaka loss. Och vila som passar för dig, lätt meditationsställning eller sträck ut på rygg. Insatt när du andas in, när du andas ut. Bara fullständigt slappna och vila. Och det är dags för nästa övning innan dess. Djupt andetag in. Och andas ut. Och vi kommer upp och utgår från lätt meditationsställning. Nästa övning. Nu jobbar vi med axlarna. Väl på plats. Då lägger vi händerna runt våra knän. Andas in. Lyfter upp axlarna så högt upp vi kan. Andas ut och bara släpper ner dem i källan igen. Jobbar efter egen förmåga. Och vi börjar. Inuppsatt. Ut nina. Du och dina axlar väljer era tempo precis som passar för dig. Synkronisera andningen med rörelsen, med mantrat och ditt fokus finns i tredje öga.
Några gånger till. Om vi rundar av, andas in, lyfter upp så högt vi kan. Lägger på ett rotlås där på toppen. Håller andan. Andas ut, låt axlarna sjunka ner. Och ta hand om dina axlar, rulla loss dem ett par varv varje håll. Skaka loss, vila sedan en kort stund i lättnad omställning. Bara känn och upplev. Och övningen har öppnat upp, bara övningarna har öppnat upp i dig fram tills just nu. Tänk satt när du andas in, magen faller fram. När du andas ut, magen sjunker in. Gör en liten check att du är avslappnad i ansiktsmuskler och käkar. Placera så händerna runt dina knän. Vi växlar över nu till nackrullningarna. Varsågod och börja åt valfritt håll. Fäll ner huvudet. Och påbörja din långsamma cirkel. Något håll. Andas in på ena halvan av ditt varv. Andas ut på andra halvan. Där byter du riktning, gör nackrullningarna åt andra hållet. Och gör så färdigt det varv du är inne på. Lugn och ro. Och lyft sedan hakan, kommer ner i bröstkorgen, upp huvudet. Och kom upp och landa. Bara sittandes. Några andetag helt stilla. Välj om du vill vila kvar sittandes eller om du vill sträcka ut på rygg och vila. Tänk satt när du andas in, när du andas ut.
Och du andas in ett djupt andetag. Andas ut. Vi fortsätter vår resa i passet. Vi kommer upp och vi sätter oss utan kudde under rumpan och sträcker ut benen. Särar på dem brett isär så långt det går. Just ikväll. Vila ner händerna där det känns bra för dig. Andas in upp i mitten. Andas ut. Fäll ner överkroppen så långt går över ena benet. Andas in upp igen. Och gör samma sak ner över andra. Mjukt och försiktigt i början. Vi gör inte våld på oss själva. Ta hjälp av andningen. Vi är igång. Du tänker satt in. Nam ut. Och fortsätt. Vill du ha det känns bra kan du flytta isär en aning till. Så fortsätter vi också en liten stund till. Nästa gång vi kommer upp i mitten, förnya andetaget, andas in. Håll andan, gör rotlåset. Andas ut. Kommer ur ställningen. Och välj om du vill sträcka ut på rygg och vila. Eller om du vilar sittande. Lätt meditationsstil. Bara fullständigt slappna av i den ställning du har valt att vila i. Tänk satt när du andas in, namn när du andas ut. Fokuset är i tredje ögat. Om dina tankar ramlar ut på oss på äventyr är det helt normalt. Till sinnets natur att vilja göra så. Men det är också därför som vi tränar, upprepar, kommer tillbaks till fokus, mantra, andning och rörelse för att på så vis ge vårt sinne uppgifter och uppdrag. På så vis själva ta kontroll och liksom låsa fast sinnet i nuet när vi kan göra detta, så över tid tränar vi upp vår förmåga att helt enkelt kunna tämja sinnet och sinnets natur. Det finns någon som säger att som att tämja sinnet är som att tämja en vild tiger. Så misströsta inte om dina tankar vandrar, det är helt normalt.
Andningen finns där, fokuset finns där och mantrat finns där. Och just nu övningen, ställningen, vila. Så alla tekniker finns där, beprövade över årtusenden för att hjälpa dig med detta konststycke. Andas in, andas ut. Dags för nästa övning. Vi kommer upp i lätt meditationsställning. Dags att flaxa med våra armar. Väl på plats som vanligt. Sittbenen förankrade där vi sitter. Ryggen rak, nacken sträckt. Utgångsläget är armarna rakt ut sidan, handflatan vänd neråt. Vi kommer tillbaka till den här ställningen. Härifrån nu andas in. Krocka baksidan på händerna mot varandra. Baksidan. Sen kommer vi tillbaka ner i utgångsställningen. Och här flaxar vi på under en minut. In uppsatt. Ut ner den här. Och fortsätt. Tänk när vi går ner att vi stannar med armarna parallellt med golvet. Det är lätt att vilja gå lite djupare ner. Det brukar nästan alltid vara där det blir som jobbigast att hålla dem. Det är där vi vänder. Ta hjälp av andningen. Syresätt dig. Några vingflax till. En sista gång andas in. Lyft upp. Håll kvar, håll andan, gör rotlås. Pressa baksidan på händerna mot varandra. Sträck armarna uppåt, gör rotlåset. Andas ut. Kom ner. Rulla loss, skaka loss. Vila en kort stund i lätt meditationsställning. Två övningar kvar i passet. Innan vi kommer till den långa vilan och gångarna. Och du andas in. Andas ut. Gå vidare med sattkriya. Kommer att sätta oss i klippställningen. Naken på hälarna. Ta hjälp av det hjälpmedel du kan tänkas behöva om du behöver det. Fläta så framman. Muddran, lillfingret längst ner. Pekfingrarna fram och ihop. Som man höger tumme vänster. Som kvinna tvärtom. Vänster över höger. Sträck upp. Över armarna tätt längs öronen. På satt de in naven på nam. Släpp ut den. Hoppa över pumpningarna med menstruation, gravitet. I övrigt kan du vara med. 2 minuter och vi börjar med att dra i naven. Säg satt. Nam. Satt. Nam. Satt. Nam. Satt. Nam. In och ut. Satt. Nam. Satt. Nam. Satt. Nam. Satt. Nam. Satt. Nam sat, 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 nam sat
Namsen. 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 Och vi andas in ett djupt andetag, sträcker upp så mycket vi kan. Håller andan, skickar på ett rotlås. Pressar upp energin från naveln upp genom kroppen, ut genom fingerspetsarna, ut ur enheten. Andas ut. Kommer ner, kommer ur. Varsågod, sträck ut. Och nu vill du vila på rygg. Och låt effekten av satkriya sjunka in. Hitta de långa djupa andetagen. Och bara fullständigt slappna av. Du andas in. Andas ut. Välkommen upp till lätt meditationsställning. Vi ska avsluta yogapasset med den här övningen. Långa satt namn. Lite längre än när vi tonar ut. Och så ett kort namn på slutet. Långt satt. Kort namn. Ryggen är rak, nacken är sträckt, avslappnad i axlar, tummen mot pekfinger, grön mudra. Fokus i tredje ögat. Vi tar ett djupt andetag in för att börja. Så.
fram till den långa vilan. Du är välkommen att sträcka ut. Täck över dig med en filt och gör dig klar för några minuter på rygg. Ända foten från hjässan. Ner till dina tår. Gör ingenting om du skulle slumra till.
Bli nu medveten igen om din egen andning. Och andetag för andetag. Är det nu dags för dig att börja göra resan tillbaks till rummet? Tillbaks till madrassen. Tillbaks till din kropp. Försiktigt. Väcka din kropp, rör lite lätt på dina fingrar och på dina tår, lossar på dina käkar. Gör några grimaser, rulla mjukt med huvudet från sida till sida. Att era handleder och fotleder ett par varv åt varje håll. Djupt andetag in, sträcker upp armarna. Längs golvet bakom dig om du får plats. Och sen vidare till cat stretch. Har du plats, lägger du armarna rakt åt sidan så du ligger som ett kors. Eller så lägger du dem längs med din kropp. Lyft upp höger fot på vänster knä. Tippa ner åt sidan åt vänster. Låt höger axel gå åt motsatt håll. Och vi skiftar till andra sidan på cat stretch. Några andetag där. Och så är du tillbaks på rygg där du lyfter upp händer och fötter i luften. Och vi har handflata mot varandra, fotsulor mot varandra. Och ta tag runt knä eller knävecken. Gunga några gånger. Halva kullerbyttor upp mot sittande. Bak mot nacken. Sedan kommer vi hela vägen upp och förbereder oss för avslutande 22 minuters meditationer. Så du fixar med filtar, kuddar och annat som passar dig. Sare sasa, sare sasa, sare sasa, sarang. Harare, hare hare harare, hare hare harare, hare hare harerang. Där har vi mantrat.
Utgångsställningen är tumme mot pekfinger. Händerna vilar på knäna. Ryggen är rak, nacken är sträckt. Fokuset där är tredje ögat. Och vi sätter igång. Are.
Hare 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 Hare
andetag in. Och andas ut. Bara sitt en liten stund. Och vill du, kan du sträcka ut någon minut på rygg. Och vi bara är stillhet, låter ekot av vibrationerna vi har skapat och effekterna sjunka in. Under det att vi andas långa djupa andetag.
Och du tar nu ett djupt andetag in. Och andas ut. Du är välkommen att komma upp till sittande igen. I lätt meditationsställning. Dags att tona ut. Så allt är möjligt för dig att stanna kvar en stund i yogasalen efter det att vi har rundat av. Och vi glider handflatorna mot varandra. Låter handflatorna sedan gå ihop, tummarna in mot bröstbenet. På den afton vi är halvvägs in i kursen. Vi har 6 gånger fram för oss att se fram emot nästa vecka. Det blir ett nytt yogapass och en ny meditation. Tack för idag. Tack.
Som vanligt, te-tunnan eller te-tet står där ute för dig som vill ta del av det.